Shalom, Lars Enarsson här med Lia Bönarmé från Jerusalem med den här bönerapporten mars 2017. Det här året, 2017, är onekligen ett väldigt speciellt år. Det är ju så att nu är det 50 år sedan Jerusalem befriades och förenades under judisk överhöghet för första gången på 2000 år. Och 50, det är ju en markering i Bibeln på ett jubelår då all egendom ska falla tillbaka till dess rätta ägare. Så det är på något sätt ett speciellt jubelår det här året 2017, 50 år efter ett sant jubelår 1967 då Jerusalem befriades och förenades. Men vi ska ju komma ihåg då, som vi har nämnt många gånger här, att vad som hände 1967 var att Israels regering beslöt att lämna tillbaka överhögheten över den viktigaste och heligaste platsen i Jerusalem, nämligen Tempelberget, tillbaka till den jordanska muslimska överhögheten. Det betyder att den viktigaste platsen i Jerusalem, den är fortfarande förtrampad av hedningarna. Men det här året 2017 så är det också 70 år efter omröstningen i FN 1947 då hela världssamfundet röstade för att upprätta en judisk stat här i Palestina. Då så ingick ju inte Jerusalem i det här området som man tilldelade det judiska folket. Men 70 år i Bibeln, det betyder också slutet utav en epok utav förtryck och fångenskap. Så här har vi ytterligare nu någonting som pekar fram emot det här året 2017, 70 år efter omröstningen i FN 1947 och det som ledde fram till befrielsekriget och bildandet av staten Israel. Och för det tredje så är det här året 2017 100 år, två jubelår efter Balfour-deklarationen då den brittiska regeringen deklarerade sina planer att hjälpa det judiska folket att återupprätta deras nationalhem här i Israel. Och det är ju speciellt då att det är alltså två jubelår, 100 år efter den händelsen också det här året 2017. För det fjärde så är det här året 2017 120 år efter sionismens födelse 1897 i den första sionistkongressen i Basel i Schweiz. Det tog 120 år för Noah att bygga arken för att arken skulle bli färdig enligt traditionell beräkning. Och därför så är alltså nu den judiska sionistiska rörelsen 120 år då den liksom vi har anledning att förvänta oss en fullhet utav att landet ska tillfalla dess rätta ägare. Slutligen så är vi också i det här året 500 år efter det att turkarna tog över det heliga landet. Och det innebar att det blev en frihet för judar att flytta tillbaka hit till deras hemland igen. För första gången i större utsträckning sedan Jerusalem förstördes år 70 och respektive år 135. Så det var början faktiskt till den första immigrationsvågen av judar tillbaka till sitt hemland 1517. Nu vet vi att vad som händer i Jerusalem och vad som händer med Israel, det får alltid också återverkningar i församlingen i en andlig upprättelse. Och det var ju 1517 som blev födelseåret också till reformationen som ju reformerade hela kyrkan på ett sätt som man inte hade sett på 1000 år. Så det här alltså fick sin direkta koppling alltså på ett andligt plan när judarna kunde vända tillbaka hit till deras hemland så innebar det en andlig upprättelse i församlingen. 1948 när staten Israel bildades då genom omröstningen 1947 och sedan
utropandet av staten 1948 så innebar ju det en verklig dödsstöt till ersättningsteologin i kyrkan som har varit förhärskande ända sedan kyrkofäderna. Man har räknat ut, eller liksom, man räknade inte längre med att Gud hade några planer för det judiska folket, utan de planerna hade ersatts av kyrkan. Ja, det här fick en verklig knäck då 1947-48. Så återigen så ser vi hur det som händer här i Israel påverkar församlingen. 1967 var ju ett unikt historiskt år, och det året innebar också födelseåret för den moderna messianska judiska rörelsen över hela världen. Den räknar 1967 som sitt födelseår. Sedan dess har hundratusentals judar över hela världen bekänt Jesus Yeshua från Nazaret som Israels messias. Så vad ska hända nu 50 år senare? Ja, vi ska be om att också tempelberget ska bli befriat så att det judiska folket kan börja be på sin heligaste plats igen för första gången sedan apostlarnas dagar. Det var ju så att den första församlingen här i Jerusalem, den bad varje dag i templet. Man samlades varje dag i templet till bönerna som hölls där. Och därför så tror vi att det kommer att bli en andlig chockvåg av upprättelse i församlingen i samband med upprättelsen utav Tempelberget tillbaka till judisk överhöghet och frihet för det judiska folket att be där. Och det ska vi be om det här året 2017. Vi ska be att det förlöser en messiansk judisk rörelse som vi kan läsa om i apostlagärningarna, som nitälskade för Toran, för Mose lag. Det står så i apostlagärningarna 21 och 20. Och samtidigt så var man full av den heliga andes kraft och med tecken och under. Den här kombinationen har vi inte sett sedan apostlarnas dagar, vänner. Och det är vad vi ska fasta och bedja för. Så vi tror att det här året är väldigt speciellt. Och vi är så glada för att du står med som väktare på Jerusalems murar. Till dess att hela Jerusalem blir förvandlat till en lovsång över hela jorden, då Messias hälsas välkommen hit tillbaka. Och vi ska studera det som hände i apostlagärningarna. Det som resulterade i att åtminstone en tredjedel av hela Jerusalem bekände Jesus Yeshua som Israels Messias. Det här har man ju tappat bort egentligen i historiebeskrivningen, både bland kristna och bland judar. Men så var det när vi läser i apostlagärningarna, och det ska vi be om igen. De messiastroende judarna här i Jerusalem, det var de som hölls högst i ära bland alla i folket. Och vi ska be om den upprättelsen igen. Slutligen så de här dagarna nu som jag talar in det här budskapet, så firar ju det judiska folket Purim-högtiden. Det största hotet nu för Israels överlevnad, det finns ifrån Iran som har svurit att utplåna den här staten. Och just nu så planeras det intensivt när det gäller detta ibland Israels regering tillsammans med den nya amerikanska administrationen under Donald Trump. Vi ska be om vishet när det gäller detta, att det blir ett genombrott av väckelse också i muslimvärlden, så att vi får se den här heliga vägen från Egypten till Syrien bli en verklighet. Och att det här hotet från Iran, det kommer Gud att avvärja. Så tack för att du står med oss. Gå till vår hemsida, prenumerera på våra bönebrev och se till att du kan följa med i de speciella böneämnen som vi samlas kring just den här månaden. Tack för att du står med oss. Gud välsigne dig som väktare på Jerusalems murar. Jag är Lars Enarsson med Lia Bönarmé från Jerusalem. Shalom.